Kerl unter dem Tod. Ihr Männer wie Meere für Schrott. Sammler singen, aller Tordeen, Hühner aus aller Mischer, ich bespät. Manche rief auf Nummer wie Kulis. Jeder Mann hat was auf Wetter ins Süß. Ging jetzt um zu holen, Schöpflamm und Kohle, ich heiß ja weg und wurde ohne Verlust. Ändå betala pengar för att kolla på hur dåligt ni spelar fotboll. Men vi tycker ändå att några är bra. Och då har vi kommit fram till att årets spelare från Granen och Stubben, kategori dam tar vi först. Och det är Ellen Ölander. Och ni ska nog att det är rätt så bra pris för alla de står tycker de är rätt bra fotboll. Så det är... Och här så har det fallit på en spelare som heter Filip Enström.
vill passa på att tacka er allihopa, både herrspelare och damspelare, för ett jävla gött år, och vi älskar er. Tack, Rockman.